Tjena allihopa! Välkomna till Stefan Fixar. Nu är det äntligen dags igen. Och idag ska vi sätta på snöbladet på gräsklippan. Äntligen. Så nu kör vi! Och glöm självklart inte, tryck på prenumerera-knappen och gilla-knappen. Så ser ni allt jag har och ser allt som kommer nytt. Så det är bara att göra det. Ja, som man kan se här då, så gräset börjar bli väldigt gult, slutat växa. Jag klippte för en vecka sedan, men det har inte växt någonting. Så nu skiter vi i klippaggregatet helt enkelt, sätter vi på snöblad istället, fall ifall det kommer snö. Så har vi snöbladet här. Ska vi ta av klippbordet. Nu kör vi. Ja, då har vi inne i gräsklippan. Ska vi ta av klippbordet.
Det första jag kommer släppa på är den här bulten och muttern som sitter där. Och även sitter en fjäder här som man släpper genom att skruva på dessa två muttrar som sitter där. Så det börjar vi med. Ja, det kan ju vara intressant också. Fjärden, alltså denna, sitter med 16s hylsa. Muttern där nere tror jag är 17, men jag kör med två stycken skiftnycklar. Yes, då har vi släppt på det, så drar vi bulten senare. Ja, då är vi på andra sidan, gör vi likadant. Då ska vi ta ut bultarna där. Så, då var de bultarna ur. Ja, då ska vi ta av den här sprinten där. Ska den ut. Ja.
tom. Så. Ja, då ska vi ta bort den här kedjan som sitter här. Tar upp det och drar den bakåt. Så. Då är hela bordet loss. Då ska vi kunna dra bort hela bladet. Då ska vi ta bort remmen som sitter i mitten under. Få loss remmen här. Så. Ja, då har vi fått av remmen. Ska vi sätta på snöblad? Vi försöker sätta fast snöblad. Ska vi öka dem på andra sidan? Och jag satte en liten sten under där. Bara få upp det lite så det passade bättre här borta. Så det är bara att stoppa i. Thank you.
Så. Då ska vi försöka få i den här. Den ska sitta i den nedersta. Sen ska vi ta kedjan här. Stoppa igenom hålet. Kollar vi om vi kan lyfta bladet. Det gick bra. Höj och sänk. Med denna spaken, som i vanlig fall ställer höjden på klippbordet, dra hela vägen bak. Då kan du alltså ställa bladet åt vilket håll du vill. Så, sen han låst. Perfekt. Lampan funkar. Ja, bra. Hoppas ni tyckte denna videon var bra och att det kan hjälpa er om ni behöver sätta på ett snöblad. Gilla gärna videon. Prenumerera självklart på min kanal. Jag har ju många videos vad gäller denna maskinen. Så hoppas jag att vi syns snart igen. Ha det gott allihopa!